Är det tidigt rus eller vad? Eller man fintar rakt, jag vet inte vad. Nu kommer bollen in nu istället. Och Marcus Magnusson får läget. Mål! Mål. Hörnretur. Ja, mellan benen tror jag, Björn. Ja, det ser så ut. Lågt. Ja. Ja, det är väl inte så att komma vara med, och det gäller ju bägge lagen att det gäller, och man har inte råd med hur mycket som helst. Nu går den där långa bollen fram och så går den in till Linus Jönsson och så är det mål. Ja, det kom två. Det kom Marcus Magnusson på yttersidan. Försvaret tittade mycket på Linus Jönsson. Ja. Edvardsson kommer med bra fart. Sätter den i skarv och flipp med Rundbom in i straffområdet, mål. Det syntes, ja, Björn. Det, ja, syntes. Det syntes. Det är så bra ut lång väg. Ja. Sen måste man säga att han gör ju, de gör ju det riktigt bra. Ja, den. Vi ska se, nu kommer Edvinsson med bra fart. Det är en halvbrytning, kan vi. Skott, mål. Det är så fascinerande med den här sporten. Friläge, 4-0. Ja. Nej, missat eller räddat ska vi säga. Och sen 3-1 istället. Ja. Skapligt läge. För här kommer den i hög fart, Engstrand. Mål. Ja, det är lite liknande läge igen. Ja, inte så att Nässjö har friläge. Men du har liksom, ja, men lite så. Nässjö har läge att gå på en riktigt bra kontring. Trångt för Viktor Lindqvist och Lundström. Åker i stort sett på samma yta. Men dropp mellan benen av Lindqvist. Lundström in i mitten. Skottläge. Mål! Mål. Ja, det är ett sånt där konststycke får man säga, men det händer igen. Österlund sätter han över den när han skjuter istället. Det blir ett friläge. Mål! Jag tror det menas som ett skott och sen studsar han väl på Unix-spelarna, så Marcus Magnusson får den helt ren. Ja. Oj, Kevin Rundbom tappar boll. Engstrand. Mål! Ja, en bra skott. Han kommer att finta lite och jag tror att Jesper har lite folk framför sig, men ja. Bra skott. Han får ut den mot stolpen också, så att det